Är du intresserad av mat, människor, service och boende, då kanske hotell- och restaurangprogrammet med inriktning hotell- och måltidsservice är någonting för dig. Programmet förbereder för yrken som till exempel kock, kallskänka, servitör, receptionist och konferensvärd. På Dackeskolan lagar programmets elever all mat till elevernas matsal och till restaurangen i Dacke. Många elever vid Dackeskolans restaurangprogram deltar framgångsrikt i tävlingar både i och utanför Sverige. Välkommen till Sveriges bästa skola. Här utbildas vi för framtiden.